Okej, 13:58 och matte 2 vc vux 5109. Jag ska försöka lösa A bara den frågan. Fråga A. Okej. Vi ser en ekvationssystem med x, y, z och sen det finns A och B i nästan varenda. Ja, i varenda. Vi skulle motivera att vi kan hitta en giltiga. Vi kan hitta giltiga värde för A och B så att ekvationssystemet för lösningen som vi får i A. Alltså x är lika med negativ 7, y är lika med 3, z är lika med negativ 3. Så om vi börjar med att använda ettan då. Vi tittar på ettan. Vi ska använda den. Vi sätter in lösningen. Lösningen är x är negativ 7. Där. Minus a multiplicerar med 3. Y är 3. Adderar vi med z är negativ 3 och det är lika med negativ 22. Som ni ser, negativ 7 och negativ 3 blir negativ 10. Så minus 3a lika med negativ 22. Adderar vi med 10, adderar vi med 10, så får vi 0 där. Är 3a är lika med negativ 12. Dividerar vi med negativ 3, dividerar vi med negativ 3, så får vi a är lika med 4. Så har vi här a nu då, skriver jag här, a är lika med 4. Om vi tittar på 2 nu då, 2an, så har vi x är fortfarande negativ 7. Sen vi har plus a är 4, multiplicerar med 3 som är i, plus b, multiplicerar med z som är negativ 3, är lika med negativ 1. Så vi har negativ 7 och 12, så vi har positiv 5 minus 3b blir det, är lika med negativ 1. Så att minus 5 där, minus 5 där, så har vi den här 0, 3b är lika med negativ 6. Dividerar vi med negativ 3, dividerar vi med negativ 3, b är lika med 2. Så har vi b är lika med 2. Trean är som en kontroll, alltså den här, om vi kallar det. Om vi döper dem igen, förlåt, jag har inte döpt dem. Om vi döper den här till ettan, till tvåan och trean. Så att trean är en som en kontroll för den vi har fått. Så ska vi kolla. Så vi skulle säga så här. Vänsterled först och sen högerled. Ska vi fråga oss minus 7. Alltså x som är minus 7 plus 3 multiplicerar med y som är 3 plus b multiplicerar med, aha, b vet vi redan. Det är 2 multiplicerar med negativ 3 är lika med. Skulle det väl vara lika med negativ 4 då, därför negativ a. A är 4, så negativ 4. Så negativ 7 plus 9 minus 6 är lika med negativ 4. Vad blir det nu då? Negativ 13 minus, plus 9, det är negativ 4. Är lika med negativ 4. Så svar i A är ja. Som vi fick, A är lika med 4 och B är lika med 2. De är giltiga.